All right. Det här är egentligen min arbetsbänk som jag använder när jag packar gear inför shoots, men det funkar lika bra till det här. En sak som stör mig, det är oordning. Hands down så är jag mest den renligaste personen i hela världen. Men alla har ju sina fläckar. Holy crap, det här är inte bra. Jag har märkt mina objektiv, så det står så fucked 135 här. Och det här är absolut inte en 135a. Anyway, till den här micken här, men den är faktiskt inte ens igång. För jag använder den här. För att Hjalmar har fortfarande lånat min H5a, så att... Ja. Och jag är så sjukt trött. Jag har varit uppe precis hela natten och försökt jaga rätt på en kanin som har rymt här på gården. Så jag och Geronimo har varit ute hela natten och försökt fånga denna. Denna lilla kanin. Sjukt jobbig. Varit lös hela natten. Nu ska jag åka till Jönköping och fotografera lite och göra lite annat kul. Här är delar av min kaninfälla. Soft-top på. Och det är också väldigt mycket snyggare. Hopp upp. Hopp upp. Oj. Så ansvarig är jag inte så att han får sitta i framsätet nedkabbat. Jag ska hämta hans bur. Vad ska vi göra nu då? Jag tänkte att vi skulle ta en bild till mitt Instagram-projekt Butt Naked Friday. Och alla som inte följer det måste gå in och följa. Det är sjukt kul. Är det dags att ta bild? Det där blir grymt. Kolla. Amazing. Hallå du. Åh, fantastiskt. Ja, du vet vad. Shit, vad kul. Ja! Wrap för location 1. Kör vidare till location 2. Vi vill ju ha lite ljus på den här sidan av bilen också, tänker jag. Kanske nästan bara där, för du har ju solen som... Jaha, är det wrap för ställe 2? Ja, men jag tror det. Jag är väldigt nöjd med dagens resultat. Det har blivit du får mycket... ta på dig kläder först. Jag måste ta på mig kläder först. Tack för idag. Tack själv. Vi hörs vidare. Det gör vi. Cykla försiktigt på din cykel nu. Ja, men det ska jag göra. Min fina gröna cykel. Du har ingen hjälm på dig. Jag har ingen hjälp på mig. Men du har kalsonger i varje fall. Ja.